rika hotell. Det ser ut som en båt. Svolvær är en tätort och stad på Lofoten i norra Norge. Svolvær blev stad 1918, ligger på en ö som så många andra tätorter på Lofoten. Centralort har det blivit för hela ögruppen Svolvær. Där bor det cirka 4500 invånare på en liten yta av knappt 2,5 kvadratkilometer. En mindre flygplats finns med en 800 meters bana man planerar att bygga ut tillsammans med en annan kommun. En större flygplats 2020, vi får väl se. Men nu glömmer vi detta, nu ska vi gå tillbaks i tiden till andra världskriget. Vi ska gå in på ett museum, ett privat museum i Svolvær och titta vad som finns där. Det finns några hemligheter kan jag lova, så åtminstone två. En tavla, en mystisk tavla finns, och så var det så att i slutet av kriget var det så att Röda armén var in i Norge. Ja, vi ska kolla upp detta. Följ med. Dörren är öppen i alla fall. Då ska jag ta och gå in och titta här. Hej! Hej! Ja. Jo, jag tänkte få reda på lite grann om vad som hände under andra världskriget här i Lofoten. Går det bra då? Ja. Det går bra. Jättebra. Ja. Direkt när man kommer in på krigsmuseet i Svolvær så ser man en liten sak man kan ha lite juveler i. Och vem ägde detta? Jo, det var Adolf Hitlers fästmö Eva Braun. Och vad mer kan man då se på det här museet i Svolvær? Ja, det är en här på museum. Ja, så alltså, vi har ju mycket hört. Alltså, vi har... kan ju ta ett exempel. En skjorta här. Så låg på havets bunn i cirka 50 år. Och han fick den skjorta. Det var faktiskt svenska amatördyker som var hämtade för en köpsfrack utanför Narvik. Du ser namnet han som brukte. Schultz. Hans Oliver Schultz. Mm. Och det speciella med den historien var att han, William, han brukte... 5 år i arkiv för att finna tak i hon så hade den skjorta. Det är speciellt. Och klart att finna tak i hon, han levde i Kanada. Var i krigsfångenskap i Kanada under krigen. Drog tillbaka till Tyskland. Det var väl inte så mycket för han att göra i Tyskland. Så han drog tillbaka till Kanada, ja. Efter krigen. Så han sendte bilder av den skjorta till han, Hans Ulrich Scholz där. Så... Och fick brev tillbaka, här är bilder från båten som såg ut där för den blev sänket. Där sitter soldaterna. Det är antagligen Alpejag. Och här är bilder utav han som såg nu. Och här är brevet. Det här har han skrivit. Det har han skrivit. Det är mycket, mycket uniformer här du. Ja, det är allt möjligt. Det är norska, det är engelska, tysk, väldigt mycket tyska såklart. Mm. Russiska, fransk uniform. Det är... Ja, det är en god del. Amerikanska har vi också. Nu har vi gått in i ett Gestapo-kontor. Och det här kontoret skulle kunna vara i Tyskland eller i Norge också kanske? Ja, det kunde gott vara i Norge. Alltså, det är ju de tingarna vi har här inne är ju originala ting. Så, till och med klocka, skrivmaskin här, det är ju speciell. Det är ju, alltså, egen SS-tast på 30. Är det en tysk? Ja, ja, du... Allt är original nu. Ja, du ser den till och med den tasten här, den egen SS-tast. Hvis du ser på taltast 3. Jaha. Så den är ju... Ja, det är ju speciellt. Så ser du den lua där som är utan blankskärmen är borta. Den är fyllt och färd. Den låg ute i stunden i någon år. Så därför ser den lite sån färd ut. Ja. Den lua, det är han som var Gestapo-chefen i Oslo som hade brukt den lua. Han som heter Siegfried Fremer. Okay. Och det bildet han över lua där. Ah. Och han, det var han som närsagt leka katt och mus med Gunnar Sösterby och Max Manus och de här kända
i Oslo da. Jag har sett filmen Max Manus. Ja. Jättebra film. Jag läste alla böcker. Du har gjort det, ja. Ja. Man tar knappen till han tar bort den av i festen på det papiret där. Jaha, och du, sen är tavlan där på Hitler, var har den hängt någonstans? Vi är inte 100% säkra, men det är flera ting som tyder på att det hängt på Victoria Terrasse i Oslo. Den bilden, porträttet där. Men det, så du vet, någonting kan man ju vara 90% säker på, men inte 100% säker på. Men sån är det beständigt när det ofta när det snackar om gamla ting, vet du. Så där är det en radioapparat, sen är det en mössa på där, och sen är det tre personer här inne då. Ja. Det är ju då två ifrån Gestapo. Säkerhetstjänsten, så säkerhetsdelen en av, så har vi en annan fånge som ett förhör då. Så det är liksom det här displayet ska illustrera. Det var en vanlig, det var inte en ovanlig måte när du skulle få folk till att prata och vad det hängande sån en stund. Du tänkte få information ut av det. Gestapo-kontoret. En bild från Kirkenes. Det finns väl någon liknande bild där, men den här är från kriget. Olika avstånd till ställen utanför Kirkenes, till Oslo till exempel 249 kilometer. Och sen är det kända bilder här som nästan alla norrmän känner till. Under kriget så vid bombningarna i byarna i Nordnorge, bland annat Kirkenes, så tog man tillflykt till gruvor och bodde faktiskt där inne i gruvorna. Eftersom hela byarna brändes ner. Och sen så, när kriget var slut, den där stora bilden, är det den stora bilden här? Ja, den lilla där, ja. Då, lustigt nog då, så var det sovjetsoldater som befriade många i Kirkenes. Och så sa soldaterna, vad då? Vad du tänkt på? Ja, ja. De fick beskjed om att ha den socialistiska hälsing. Men jag kan ju också nämna som en liten parentes uppe i det hela att Norge var faktiskt det eneste landet där den røde armé gikk inn i, där de trakk seg frivillig tilbake igjen. Så den røde armé stod faktisk i Norge, altså Øst-Finnmark til det var juni-juli, hvis jeg ikke husker feil. Det var i hvert fall ut på sommeren de var her i 1945, fordi da dro de faktisk at det var frivillig. Så det var jo... Norge var kanskje litt spesielt på det området, sånn historisk sett. Og hva skulle man vise med handen da, når de gikk ut? Ja, det var den sosialistiske helsing. De fikk beskjed om å ta, når det var norske vanlige fiskere og beboere fra Kirkenes, de fikk som oppfordring å gjøre det som en gest når de kom ut av den gruvegangen i Kirkenes. Det liksom av de her russiske soldaterne, og det var de veldig villige med på. Og da filmades dette, og så skikkades det hem til Sovjet og Russland? Ja, det var jo litt sånn der. Så russerne var jo heltene der. Det var jo de som var befriere. Og de så på seg selv som befriere, og de ble jo faktisk sett på som befriere også der oppe, faktisk. Det er jo, ja. Fågeln örnen betydde mycket för nazismen faktiskt. Ja. Och här har vi en monter till med en nazistuniform, SS-uniform. Och här ser vi bilder på sammanslutningar där Hitler håller tal. Och ni som kan historien vet att han hade ett fort nästan till uppe i bergen. Brechtesgaden brukar jag säga. Och här sägs det att Hitler har ritat den här där han bodde uppe i bergen. Och när den här såldes så upptäckte man vad då? Ja, så uppdagade ju då att det låg något inne i bilden
eller akvarell da, Hitler. Det var jo... Hva? Det var jo de her kartun... De här bilderna? Ja, nettopp. Bakom tavlan där? Ja, bakom de här. Och det var ju... ja, som sagt, det är ju känt Disney-motiv, Sydvärgan, som man ser. Och det är ju... ja, det var ju då... Var det i 38 den filmen kom, menar jag. Enten i 37 eller 38. Och det var ju en stor film den gången. Och de hade en egen kino på Bischofsgatan, alltså, eller på Berghofen, menar jag. Och... og en kopi av den filmen på den kinoen. Og men noe mer enn det vet vi faktisk ikke. Så resten det er mer, kan vi si, fantasien som kan ja, sette seg, man kan begynne å lure på. Men han var jo en god kunstner, så jeg mener, hvorfor ikke? Men vet man sikkert at just den her bilden har Adolf Hitler gjort? Ja, det han som har malt det. Vi har jo fått gått igjennom papiret og fått papiret ja, ordentlig undersøkt og fått det sjekket ut da, med at det ikke er noen ny produksjon for å se på det viset. Det, man kan se på papiret og forskjellig. Og tittar man på de her kopierna som det her er da, det er kopier. Så er det AH står det på alle her. Ja. Och det här, det var en privatperson i Tyskland som bodde ganska nära Bröstetsgården som sålde den där tavlan. Ja. När var detta? Jag är lite osäker på hur länge sedan det kan vara, men om det är 5 år eller 6, nu börjar jag huska fel, men om det är 5 eller 6 år sedan nu. Det är så, jaha. Ja. Och den personen visste inte vad som var instoppat bakom tavlan? Nej, sannsynligt säkert. Nej, så kunde jag... Vem köpte den då? Det var en han som har museum här som heter William Hakvåg som har som en norsk. Ja, han som har samlat allt det här som är på museet. Han visste ju heller inte vad som var bakom det. Han heller, han bara köpte den akvarell där och så tillfälligt upptäckte att det var något med bakom där. Bor han här i ja, Lofoten? Han bor här nere på museet. Jobbar på museet. Han gör det. Så det är han som jobbar här nu. Ja. Det är en raritet. Det är speciellt kuriosa. Kan man gott kalla för det. Här är det en pistol. Och så ser ni att det är Göring. Han var ju i Stockholm i Älvsjö och låg på något hem där. Och det var där han blev narkoman. De tryckte in honom så mycket morfin för hans... när han var dålig och hade ont. Så att det fick han leva med resten av livet. Och han... träffade ju en svensk tjej. Karin tror jag tjejen. Ja just det, Karin Hall. Han hade ju ett stort slott i norra Tyskland. Karin Hall. Du, jag sätter mig här så kan du ta korta versionen om kriget här i Norge och i Nordnorge och i Lofoten. Ja, jag kan ju nämna att 9 april 1940, det är ju en känd datum för alla folk i Norge som känner, har lite grej på historia. Da begynte krigen i Norge. Andre verdenskrig startet med invasjon av Oslo, Bergen, Trondheim og så Narvik. Pluss flere andre norske havnebyer. Vi hadde i Nord-Norge så hadde vi ca. 2 måneder med krig her oppe. Kongen og regjeringen de kom seg vekk fra Oslo takket være en mann som senket en svær krysser Blücher. Og en mann som var for Lofoten, og han, og du vet, det var, Narvik-området var veldig kjent, for det var, den første allierte seier var i Narvik. Krigen han vart jo da til 10. juni 1940, da kapitulerte Norge. Før det så, 7. juni, så dro kongen regjeringen i vekk fra Tromsø, som hadde fungert som Norges hovedstad i noen måneder, og dro til England og var i England og Kanada resten av krigen da, kongen i Væring. Ja. Den 7. eller 8. maj da, det blir kapitulation. Vad hände då? Det fanns ju tyska soldater här, då sa de hej, tack, eller hur gick det till? Det gick egentligen ganska stilt och fredeligt först. Det var, de var ju då internert i leire.
tyska soldater, och att det vart så blev det ju då sen tillbaka med skip då, tillbaka till Tyskland. Det var så det gick egentligen ganska roligt och stilt för sig. Det var aldrig några sån stora problem med det. Och sen kom det då soldater hem till Norge ifrån olika ställen i Europa. Ja, alltså över fyra övergångspå så kom det ju då norska soldater ifrån, kom hit till Norge. Vi hade amerikanska och brittiska soldater. Vi hade ju de här politistyrkan som kom ifrån Sverige. Så var ju så var tränare i Sverige faktiskt någon. En del av svenska uniformer, så det var bara knappar och lurmärken som var bytta ut med. Eller så, ja. Och ifra, ja, de som var tränare i England och kom över. Så det var, det gick en, plus att motståndsbevägelsen var med och övertog sån, en sån övergångsfas, vakthåll och sånt. Så, ja, senare blev det ju sent hjem till Tyskland, de tyska soldater med troppetransportskip. Det var aldrig en sån stor, det gick ganska ordentligt för sig, för att se på det viset. Det var aldrig något. Just den 8 maj är en annan speciell dag. Vad handlar det om? Ja, det är ju frigöringsdagen. Och det har varit beständigt känt för oss som frigöringsdagen där liksom, som vi har markerat beständigt som en frigöringsdag. Nu efter kvart i nyare tid så har frigöringsdagen efter hvert 8 maj då blir det en sån veteranernas dag på generellt basis, och det vill säga då att de som i nyare tid har varit med i Afghanistan eller varit med i Libanon och ja har markerat dagen idag, alltså 8 maj då, rätt och slett i att de som var de gamla krigsveteranerna för andra världskrig, det blir ju färre utav dem. Det är idag är det inte så väldigt många igen nu. Så där blir det också en generell markeringsdag för andra krigsveteraner. Så kommer ni att det. Du, jätteintressant. Fantastiskt. Finn Danielsen. Fantastiskt. Det är väldigt mycket på en liten yta. Och det här innehållet här är privat.